is really a good place to have the Michael Bible to give out to the free. Som ni har gett, och det här är något helt enastående. Får vara med om detta. Vi har ett uppdrag att genomföra, vi har ett ansvar att få ut evangeliet till alla bikers i Europa. Tack för allt ni har varit med om, och se allt detta, tusentals och åter tusentals människor här. Ja, det är hundratusentals människor, det går inte räkna dem. Vi har haft fullt med folk, och bilen har bara försvunnit ut, helt otroligt. Och det är tack alla ni som varit med. Gud välsigna alla. Och nästa grej är Paris i december, där vi ska vara med på en av alltså största franska motorcykelmässan. Där har The Way ordnat en plats, och där ska vi ha franska bikerbiblar. Var med och be för det, var med och satsa på det. Gud välsigna er.